Och det är nu dags för en väderspecial. Men låt oss börja med lite astronomi. Det årliga meteorregnet Perseiderna har precis börjat bli synligt i norra Europa. Och det pågår till slutet av augusti. Och det här är ju ett väldigt häftigt fenomen. Och frågan är ju förstås, var någonstans, om man nu vill ut och kolla en natt, kan man hitta det? Eller se det någonstans? Vad säger du? Ja, rent vädermässigt då, så ser det faktiskt riktigt bra ut för landets södra delar. I norr så är det mer moln, men här är ju även nätterna så pass långa fortfarande, eller dagarna så pass långa och nätterna så pass korta och ljusa, så att här uppe så ser man inte speciellt mycket uttaget, utan det är i söder. Men det här fenomenet håller ju på en bra bit in i augusti, så att även i landets norra delar lite längre fram i den här perioden så finns det nog goda möjligheter att se det. Men kommande natt här då, så som sagt i södra Sverige så är det ändå några timmar med mörker och det ser rätt ljust ut, så att om man är pigg så varför inte ut och försöka titta. Och det är det här som man ju då kan kalla för stjärnfall, det är massor av stjärnor, och då kan man tänka sig att många kommer och önskningar då, sina önskningar. Nu kommer jag till min lilla Q här. Om man nu vill önska sig lite mer regn, det är väldigt mycket torka nu. Ja. Hur ser det ut? Var har det varit torrast och blötast i Sverige? Ja, vi går och tittar på hur det var igårdagen då, och vi börjar med det varmaste, och då var det som så många gånger förr här i östra Svealand som vi har nått allra högst med, och Stockholm 32 grader. Så att det är ju fortfarande riktigt varmt runt om, framförallt i de östra delarna av landet då. Men då förekom ju en hel del regn och skurar igår också. Storlien, den av våra stationer som fick mest, med dryga 21 mm. Men det är ju ganska lokala fenomen och rätt så stora skillnader mellan vart de största mängderna kommer. Så att lokalt har det säkert kommit mer än så. Men av våra stationer så fick Storlien mest. Jag befann mig i Sankt Anna skärgård i Östergötland igår. Och sen så var man på stranden och helt plötsligt så kommer regnet. Alla upp, men alla var så glada. Äntligen regn, det har jag aldrig varit med om tidigare. Nej, det är inte det som folk brukar vilja få när de ligger på stranden. Men nu har nästan alla verkligen vant sig vid att nu vill vi ha regn. Så är det. Ska vi lämna Sverige och se hur det ser ut i Europa? Det kan vi göra. Och då kan man säga att vi har ett rätt omfattande lågtrycksområde uppe över Island. Sen så går det en frontzon som skiljer riktigt varm luft som täcker större delen av Europa från betydligt svalare. Då. Vi ser Reykjavik 10 grader idag ute på Irland. 15 grader. Men sen direkt man kommer London och vidare in över kontinenten här så är det högsommarvärme i princip överallt. Så att det går en skiljelinje över Brittiska öarna och ner väster om Iberiska halvön. Sen finns det även ett litet lågtryck, Biscaya, som ger lite ostadigt väder i det området. Och Alpområdet, här får vi räkna med en hel del regn och skurar idag. Men som vi ser, Medelhavsområdet, riktigt höga temperaturer och dessutom mestadels uppehållsväder. Mm. Har du fått en tittarbild? Det har jag. Det här är från igår, Linda i Karlskrona skärgård. En vacker bild, lite moln på himlen i alla fall. Vi kan vandra vidare norrut, en bra bit norrut uppe i Norrbotten, Yvonne Björken här uppe i Gammelstad och Luleälven. Här ser vi att det finns en hel del molnslöjor på himlen. Ja, vad härligt, det är så fint på de här tittarbilderna. Tack så mycket, vi syns lite senare i sändningen. Det gör vi.